Shakespeare in Love, det är en sån här film som i alla fall jag aldrig glömmer, och det är nog många med mig som kommer ihåg den. Och nu blir det teater och Sofia Ledarf ska spela en av huvudrollerna. Här ser vi en fina affischen. Alexander Karim spelar Will. Du, vilken roll, måste vara underbar. Fantastisk. Den är mångfacetterad, som jag minns filmen. Ja, men verkligen. Det var ju, den tog ju en med storm när den kom. Kommer jag ihåg, jag såg den flera gånger. Ska du säga kort bara för de som inte sett filmen vad handlingen är? Den handlar om William Shakespeare. Och han har fått idétorka. Han kan inte skriva längre. Och så träffar han Viola. Och blir de blir blixtförälskade. Men hon kommer ju från överklassen och får ju absolut inte vara på teatern. Och hon älskar teater och älskar poesi. Så att hon bestämmer sig för att klä ut sig till man och söka, gå på en audition och söka till det här teatersällskapet. Då som det var gatuteater och det var liksom inte fint på den tiden. Nej, och kvinnor fick ju inte liksom röra sig i de miljöerna. Mm. Så att hon klär ut sig till man och kommer med i det här teatersällskapet. Men det, det är väldigt häftigt. Man minns hur hon lindade sina bröst. Och, och vi ska inte kanske gå in på vad som hände sen, för det är spännande. Nej, men det är fantastiskt. De har, ändå, de har med manuset lyckats liksom överföra. Ja, och det är en fantastisk teatermanus. Det är så här, bland det bästa Vad är det som är fantastiskt? Vad ser du i manuset som är bra? Nej, men det är så många bottnar i att, att de väver ihop, att de också får in hur... det är också hur filmen är skriven, men att man får in Romeo och Julia, 13 års afton. Det finns lite Hamlet, det finns lite Otello. Så det blir ju liksom en, det är en stor hyllning till, till konsten och till ordet och poesin och kärleken. Och den, den kommer att sättas upp på Kulturhuset Stadsteatern här i Stockholm. Och när är det premiär? 25 oktober. Det är ju snart. Ja, jag vet. Oj. Och det är Ronny Danielsson som regisserar. Ja, jättekul. Du, jag tänkte på dig också för att du har också en... Vi har alla pappahistorier och mammahistorier. Men du har en pappahistoria som har påverkat dig mycket. Ditt förhållande till din pappa. Man är ju som barn ofta... Man är ju helt utlämnad till sina föräldrar. Man vet inget annat. Precis. Hur var det hemma hos dig? Ja, men det var ju liksom högt och lågt. Han var ju en... han lever ju inte längre. Men han var ju en väldigt stark karaktär. Mycket känslor och mycket liksom, tog mycket plats, och det var väldigt roligt, kunde det vara otroligt roligt, och sen kunde det liksom vända på en sekund så var det inte så roligt längre. Vad hände då? Han kunde liksom bli svart och det, arg, och det kan ju vara något som har hänt, eller kudden stod inte rätt liksom i soffan, eller det var liksom, det handlar ju säkert om massa andra saker, men det var ju liksom en stämning som var väldigt kaotisk. Men att du aldrig i förväg kunde veta vad som skulle hända? Nej, aldrig. Och jag kan ju, när jag pratar med barn till alkoholistföräldrar, så känner man ju ofta till samma nyckfulla beteende av att man också hela tiden försöker anpassa sig och passa på tå. Hur ska jag vara nu för att det inte ska liksom explodera? Hur påverkade det dig då? Ja, men jag blev ju väldigt bra på att kameleonta mig in i olika miljöer och så där, anpassa mig in och försöka vara det som jag tyckte att omvärlden nog ville att jag skulle vara. För att också inte bli avslöjad eller för att få vara med. Och då när du gjorde det så kunde du blidka din pappa, eller blev det bättre då? Om jag liksom, fast det var ju också så att det kunde ju ändå smälla. Man kunde ändå bli väckt på nätterna. Vad ville han då? Nej, men då ville han kanske prata om olika saker, om kanske att någon har varit inte bra, eller kvinnor inte bra. Eller, alltså, han hade liksom demoner, verkligen. Var du rädd? Jag var rädd. Jag tänkte ju liksom... Jag vet ju att jag satt och tänkte... att jag förstod ju någonstans... Jag skyddade ju honom så mycket också mot resten av världen. För att han var ju missförstådd. Det var ju min pappa. Jag älskade ju honom över allt annat. Det var ju liksom att... Länge tänkte jag liksom att det var världen som inte förstod. Han var från Grekland. Alltså han hade ju temperament, men det var ju liksom inget konstigt i det. Det är ju intressant att du tar på dig det ansvaret att skydda honom mot andra. Ja. Hur ser du på det idag när du
mer av avstånd? Nej, men idag kan jag ju verkligen känna att vad, speciellt när man får egna barn, när man ser hur oskyldiga de är och hur det spelar ingen roll vad man gör som förälder egentligen, så tar de ju alltid en i försvar. Mm. När det verkligen gäller så är de ju så lojala. Det som är skönt idag är att det finns ju, man pratar mer öppet om det. Det finns organisationer som kan kliva in och hjälpa barn. Liksom man kan, jag tror att man är mycket bättre som vuxen i närheten på att gå in och liksom, vänta, det där är inte okej. Det du lever i nu, det, så ska det inte vara. Mm. Det är inte dig det är fel på. Mamma fanns med också. Mm. Hur förhöll hon sig till det här? Hon var ju väldigt ung när hon träffade honom. Hon var ju bara 20 när hon fick mig. Mm. Så att hon blev ju liksom väldigt hunsad i sin roll och vågade inte göra så mycket mer än att försöka göra det som han sa att hon skulle göra. Så att det göra. Inte skulle bli bråk. Precis. Så att det var ju liksom ett sätt för henne att hålla. Och då var ju hon, det har vi pratat igenom jättemycket, liksom hennes fokus hamnade ju liksom här. Mm. Och det verkar ju funka med Sofia, hon säger ju ingenting. Liksom. För de började ju leva, jag började leva varannan vecka. Mm, för de skilde sig. De skilde sig sen när jag var 7. Kunde du vila ut hos mamma och sen skulle du tillbaka till det här? Absolut. Mm. Den här liksom nästan villkorslösa kärleken att du skulle liksom skydda honom fast han egentligen var det du som skulle skyddas från honom. Mm. Hur länge pågick det? Gud, fram tills jag var 18. Gjorde du aldrig en sån här uppror? Nej. Liksom? Alltså jag gjorde ju små uppror med, jag hade ju kunnat hamna jättemycket på glid, verkligen. Och göra, var ju ute i och på väg ut i många dumma vrår, verkligen. Men jag klarade mig liksom alltid ur situationen, men det var ju också för att jag var väldigt rädd för att jag visste att skulle jag sen sitta där i en polisbil eller det skulle hända någonting, då skulle han bli galen. Mm. Och det ville inte jag skulle hända. Mm. Slog han dig eller var det bara... Nej, men det låg ju alltid i luften. Mm. Och jag vet att jag tänkte så här, men gör det. Kan du inte bara göra det? Mm. För jag vet hur många steg det är till dörren. Då kan jag gå. För det är ju fel. Det förstod jag. Mm. Men det andra, det var liksom för svårt att liksom gå ut och säga... Det känns inte bra. Och så kunde jag inte formulera det vad det var som inte känns bra. Men du, nu när du, din pappa lever inte längre. Mm. Nu när du tittar på och tillbaka. Kan du se att det var att han hade problem som han borde ha fått hjälp med? Gud ja. Mm. Han isolerade sig liksom från samhället. Jag menar, han kom ju och han möttes ju också av ett samhälle som var väldigt öppet. Och liksom kom ju in i Sverige och... Fick ju börja jobba och sådär. Men samtidigt så var det ju barnavårdscentralen sa prata inte grekiska med henne. Mm. Det är bra att försvenska sig. Så vi bytte efternamn. Och han satte mig i en bra skola och sådana saker. Så han försökte ju liksom... han försökte ju lotsa rätt på något sätt. Du har... Eftersom jag känner igen mycket i din historia tänker jag att det finns något väldigt... Du försöker förstå hela tiden... Och förklara istället för att vara arg. Mm. Ja, visst är det intressant. Ja. Duktig flicka. Eller så här, duktig dotter. Eller, och vad är det? Hade du behövt bli riktigt, riktigt arg, tror du? Mm. Det tror jag hade varit skönt. Mm. Och liksom absolut revolutionera på något sätt. Men jag gjorde det på ett sätt genom att också så här... Jag ska hålla på med teater. Jag drar till Luleå på scenskolan. Mm. Jag försvann långt bort från allihop. Det var också ett sätt att liksom så här separera mig helt ut ifrån den världen som jag levde i då. För du var enda barnet? Eller var... Jag har ju två syskon. Mm. Jag har en syrra och en bror. Men bror lever inte längre. Men äldre, som jag inte hade växt upp med. Nej, men det var du som levde i den här kaoset själv, som ensam. Precis. Men du, när du flyttade då iväg, föddes du på nytt då på något sätt? Kunde du ta fram en annan person i dig? Jag hittade ju ett sammanhang där helt plötsligt kunde jag använda allting som var inuti. Och jag var inte konstig. Utan helt plötsligt kändes det som att men här är en grupp människor som jag. Och där man kunde liksom ta vara på det som jag hade inuti. Så att för mig blev det min nya familj. Vågade du berätta hur det var? Nej, för du skyddade ju, låter det som, pappa hela tiden. Gud ja. Jag ville inte att han skulle liksom bli utsatt. Helt sjukt egentligen. Men jag hade ju mina liksom meningar som jag kunde säga om honom. Mm. Jättebra meningar sådär.
Och sen så gick man inte längre i det. För det var ju också en skam att inte ha kunnat liksom ta tag i det. Mm. Och revolutionera i det. Mm. Så det fanns ju någonting. Vad hittade du på det för meningar som funkar? Nej men han har jobbat inom nattklubben och är en väldigt karismatisk och temperamentsfull person. Det, det sa du ju här också. Ja, precis. Och han kom från Grekland och var missförstådd. Ja, var det sådana saker? Sådana saker. Och sen, han kanske inte var så himla snäll alla gånger. Alltså jag gick inte in på detaljer. Mm. Men gick det att komma undan då, tänker jag? För att ofta i de här teaterutbildningarna så ska man ju vara väldigt ärlig och öppen. Nej, det var ju det som hände. Det var ju så att jag drog ju de här och sen skulle vi jobba med barndomsminnen. Och alla kunde dra fram massa olika barndomsminnen. Och jag kunde inte det. För det var liksom, jag har lite guldfiskminne så jag kommer liksom inte ihåg eller går inte in i det. Där kände jag att jag började liksom, där började jag hitta på barndomsminnen. Mm. Om glada, fina barndomsminnen. Sen var det ju en teaterlärare som genomskådade det där. Och som sa så att du måste sluta hoppas. Det är ingen idé. Du måste sluta hoppas. Det är ingen idé. Du kommer inte få den där upprättelsen. Var det en han? Det var en han. Uppfattade det som att du hoppades på att det hade varit så? Nej, att jag hoppades på en försoning med... Okej. Okay. Alltså att hans pappa skulle liksom komma en dag och säga förlåt. Mm. Det var dumt. Mm. Och det var när jag liksom släppte det på något sätt som jag också kunde börja resa mig upp och börja jobba med mig själv. För pappa sa aldrig förlåt? Nej. Nej. Varför då, tror du? Jag tror... Han sa det ju på ett sätt med att säga sina konstiga repliker som pappa var arg eller du vet att jag älskar dig. Han kunde säga de sakerna. Men jag tror att om han skulle liksom öppna den dörren i sig själv så skulle han inte klara av det. Mm. Han skulle inte kunna titta på sig själv liksom helt och hållet och se det han har skapat. Mm. Det liksom skräck som fanns runt honom. Så att, ja. Hur känns det att sitta och prata om honom här nu? Eftersom det här har varit så hela ditt liv har du försökt och... Hålla det. Ja, försonas med på något sätt, förlåta honom. Du har ju låtit som du har förlåtit honom. Ja, men det har jag faktiskt. Och det var, jag tycker det är skönt. Idag är det ju liksom, jag kan ju prata om det för det är inte ett sår längre på det sättet. Han är ju också, det är ju, jag har ju också blivit den jag är idag på grund av den historien. Mm. Som också, det finns ju jättemycket spännande i den historien. Mm. Vad kan du ta fram något som du känner som du har... Nej, men jag kan ju känna, han har ju gett mig det där att ingenting är omöjligt på ett sätt. Han har ju liksom, jag var med honom, vi bodde ju liksom i hans, inte bodde i bilen, men jag körde, han körde ju runt på olika restauranger, jag var med honom överallt. Så att jag lärde mig att liksom vara i den här världen, kan man säga, i restaurangvärlden och lite showbizvärlden. Jag tänker också när du jobbar med teater att du kan... Gå in i olika roller. Mm. Om man har växt upp som en kameleont, att man vet hur man ska gå in och ta en roll. Precis. Har du haft nytta av det? Jättemycket. Ja. Jättemycket, verkligen. Och det är ju roligt att man liksom är uppvuxen ute i Norsborg. Och sen har man ändå gått Franska skolan och varit på Lidingö. Så man har ju sett många olika liksom samhällsklasser och olika miljöer. Den svenska förorten, den invandrarförorten. Så det har jag jättestor nytta av. Mm. Var du rädd att du skulle kunna överföra någonting av det här när du fick barn själv? Ja, jag var ju rädd för... jag har ju ett temperament och det som går väldigt fort. Mm. Så det kunde jag vara så lite vaksam på så att det inte skulle bli för hårt. Men, vad gör du då så att du inte... Men jag är jättebra på att säga förlåt. Om jag skriker till till mina barn eller drar en gräns och det blev lite för hårt så är jag väldigt bra på att säga förlåt. Förlåt, det var inte meningen. Mamma var liksom... Så att vi har en väldigt bra relation, jag och barn och killar. Hade du några problem i att inte kunna lita? Nu hade du en mamma som fanns där också. Mm. Även om hon också var fast i det här mönstret. Mm. Hade du några problem med tillit? För det är sånt som visar sig sen ofta ju. När man träffar någon. Jo, men det har ju varit ett tema. Mm. Tillit till andra män och men också till ens miljö. Alltså hela tiden känslan av att saker kan försvinna från en. Den har jag nog alltid haft. Mm. Ingenting är liksom
för evigt och man ska inte tro att man får behålla. Liksom, och det, som, att lita på livet har varit svårt. Hur har du gjort det? Så att du har ju uppenbarligen gjort. Ja. Litar ju på livet. Ja, jag litar på livet nu. Och på något sätt accepterar att jag kan inte kontrollera. Jag kan inte kontrollera andra att stanna eller inte lämna. Utan, för du har varit rädd för att bli lämnad? Mm. Ja, rädd och liksom övergivenhetsrädslan. Så att, nej men jag har ju jobbat med det där. Och just känslan av så här, men det här är jag nu. Förut visste jag inte riktigt vad jag var. Nej. Jag var ju så mycket en bild och en projektion av vad jag trodde andra ville att jag skulle vara. Så att det är ju när konturen kom tillbaka. Man känner att det här är jag, det är okej. Okay. Och det måste vara härligt på det sättet att bli äldre. För som barn är man ju så helt utlämnad. Verkligen. Det är väldigt skönt. Ja, spännande. Det är mycket som jag känner igen i den här berättelsen. Och det finns ju alltid en framsida och en baksida. Men det går ju att använda sig av. Ja, och det är bra att man gör det. Jag tänker att skriva en bok eller att liksom prata om det. För jag tänker att det är så många som... Vi behöver ju prata om det. Du, på teatern är det så att... där måste man ju känna tillit. Annars blir det inget bra. Nej. Det måste ju också ha varit ett test. Att våga lita på. Ja, och teatern har ju liksom... det är också skönt att hitta ett bättre förhållningssätt till teatern nu. För förut blev ju det hela mitt liv. Det var ju liksom min nya familj. Och bli bedömd. Och... Den får man ju jobba med, verkligen. Och det är ju fortfarande tufft att man känner ibland så bara, aj, nej, varför tycker ni inte om mig? Eller, men samtidigt så går det snabbare i huvudet och känner så här, nej men det handlar inte om det. Får ta på dig själv. Ja, så här är jag. Hitta sin kärna. Ja, hitta sin kärna. Och så här, och alla har ju en plats. Alla får plats i vår bransch och i vår värld. Det är ju bara att man ska liksom också försöka stå kvar i sig själv. Och inte hålla på att fladdra iväg för mycket. Då blir man också tydlig inför andra. Och för... Ja, en resa verkligen. Du, ska vi upprepa igen när det är premiär? 25 oktober. Och ni går in i någon slags slutskede nu va? Nu ska med kostymrep och sånt. Och, nu ska vi ha första mask och kostym på torsdag. Och det är fantastiska kostymer. Ja, det förstår jag. Ja. Teatern har verkligen satsat på det här. Och nyskriven musik som också är jättekul. Och det är för de som bor i Stockholm, man kan ju resa hit. Kulturhuset Stadsteater. Spark säger man alltid till er, inte lycka till. Har jag lärt mig. Spark, jättekul att du kom hit och modigt av dig att berätta. Roligt.